Ja. Fast det inte finns väl några löständer med 4 centimeter långa hörntänder. Nej, och framförallt så finns det ingen tandtekniker som vill utrusta Dracula med nya vapen. Men vad ska greven leva av då då? Ja, han får väl käka blodpudding. Blä. Som är så gott. Nej, blodpudding duger icke. Hörru, greven, du måste ha människoblod då. Ja. Men det spelar väl ingen roll hur du får det? Nej, såklart inte spelar någon roll. Bra, då skickar vi honom till Norrland. Va? Ja, vad finns det i Norrland? Ingvar Stenmark. Myggor! Precis. Och vad är ju myggor? Jo, de suger blod. Allt vi behöver göra är att skicka iväg Dracula till Norrland. Och där öppnar han alltså en myggfarm och bygger myggkuper. Ja visst, precis som bikuper alltså. Man tränar upp myggorna att samla blod i kuperna, precis som bina gör. Och sen så kan ju Dracula komma dit och ta sig en matbit då och då, va? Bra, va? Jag tror minst att du har hittat på någonting. Jag har sån hand med myggor. Låt oss pröva. Skicka iväg mig på stubarten. Apparaten! Ja, jag är på väg här med apparaten. Du, Nisse. Ja? Skynda dig på nu. Fort innan han ångrar sig. Stavar du Dracula med C? Ja, såklart. Du, det är mitt på dagen i Norrland nu. Du måste höra här på dig. Ja, herregud, som tur att du kommer att tänka på detta. Ja, vänta, här. Så. Dracula till N-O-R-R-L-A-N-D. Ja, så lär man inte se det överkastet något mer då. Jag öppnar! Pappa, flytta på dig, sitter inte i den här dörren! Ja, det var ifrån firma Vampyrexpressen. Åh, titta! Där är det bara att vi till det. Ja, visst. Vad bra! Vilket fint sil! Tack, du är det. Det var så fint. Kul att se dig. Stäng gärna dörren utifrån. Vad jättebra! Men hörni, en sak. Vad ska myggorna leva av då? Ja, men då till dem kan han väl köpa vanlig blodpudding? Ja, det är bra. Bra! Mera mat! Dracula borta, tandläkaren borta. Tomtarna är kvar. Hur ska jag bli av med tomtarna? Vänta, jag fick en idé!